Under Almedalsveckan 2011 begick föreningen Vetenskap och folkbildning kollektivt självmord med sömnpiller. Eller snarare, de gjorde ett självmordsförsök genom överdosering av ett homeopatiskt sömnpiller. Alla, Christer Fuglesang inkluderat, överlevde. Självmordsförsöket var en halmgubbe. Homeopaterna påstår inte att pillret söver. De påstår att pillret hjälper kroppens egna förmåga att somna. Jo, det är knäppt, men så är det. Homeopaterna påstår inte att doseringsprincipen gäller. De har snarare egna idéer om att högre spädning ger högre effekt. Det bästa sättet att ta reda på vad som fungerar eller inte är Vetenskap och folkbildning mycket väl medvetna om. Man ger medlet som ska testas till en grupp människor och jämför resultatet med en grupp som får sockerpiller. Eller, ja, jag kanske ska säga placebo i detta fall. Att säga sockerpiller känns lite taskigt mot homeopaterna. När det gäller homeopatika kan man göra testet ännu tydligare genom att även jämföra med ett verksamt piller. Allt görs utan etikett och utan att varken det som deltar i testet eller det som administrerar testet vet vilket piller som är vilket. Sen är det bara en fråga om att jämföra resultatet. Men okej, låt oss säga att det bara var ett PR-trick, om det nu var ett bra PR-trick att missrepresentera sin meningsmotståndare. Anledningen till att jag tar upp detta nu är att Länstidningen Södertälje nyligen nämnde detta evenemang. Fuglesang och humanisternas självmordsjippo. Ouch!